som vill ha såna då kommer det dunja till på dagen så lätt och går så det blir då kommer man det singlan till och där kan ni då fortsätta med till och mot då mot då som tar oss i bojen så se att det för dagen så man då plan kolle comenti politico con la scrittura di escrezione.